Nu börjar filmen om sommarskola. Då får du berätta vad du heter. Julian Thomas Ökvist. Ja, och vad heter du? Nikolaj Fabrik Ökvist. Och vad heter du? Ökvist Fabrik. Vad heter du? Alexe Fabrik Ökvist heter han. Ja, bra. Nu ska vi se. Nu har vi en disk. Så. Oj, det där kom mycket. Tar du en papperslapp, Nikolaj, och torkar av så det bara blir en liten fläck kvar. Ska vara en liten fläck. Nu har vi nämligen byggt en diskmaskin. Och så sen behöver vi en liten fläck med soja. Eller en tvättmaskin har vi byggt. Alexej får sätta på med sitt finger. Sätt lite grann på Alexejs finger. Och så in fingret. Så, bra. Och så sätter du det där. Och så torkar du upp resten, Nikolaj. Kvickt som attans. Lite mer pasta. Så. Och nu springer du iväg och hämtar torktrasan. Hade du en inbyggd torktrasa? Så. Då tar vi bort tomatketchupen och sojan. Det fixar du, Nikolaj. Ställer du dem på diskbänken? Ja, men vi har ju en film nu som hela världen ska kolla på. Snabbare på nu. Så. Sådär. Alexej, håller du i den där smutsiga grejen? Bra. Julian, nu ska du få ta och hälla i vatten i den här så att det kommer hit upp. Det här är varmt Nej, vatten. Alexej. Nej, nej, Ja. nej. Så, då låter jag den vara och du sätter det på din plats. Då häller du i vatten. Tills det når upp lite till. Sådär. Sluta. Nej, lite till. Det blir bra. Stopp. Och sen så tar du en halv tesked med tvättmedel. ICAs parfymfri kulörtvätt. Ja, det är en halv tesked. Nej, han ska ta en halv tesked. Det blir ganska starkt det här, men vi har ju väldigt smutsig grej. Så, sätter du i. Det är lite Sådär. för lite. Nej då, det är alldeles utmärkt. Det blir en stark och fin tvätt. Och nu får du, Alexis, sätta ner den smutsiga trasan här i vattnet. Så, och så sätter Nikolaj på locket. Nikolaj skruvar upp. Så, och nu sätter vi den på vår hembyggda tvättmaskin. Nej, det är tvättmaskinen som ska tvätta. Sådär. Och så sen så kör vi igång den. Så ja. Nu ska vi se. Jag tar den där så. Ja, man ser att det rör på sig här. Så har vi lampor i den också där. Tror ni att det blir rent det här? Den kommer nog bli rätt. Men oljan går i alla fall bort. Det är inte ketchupen. Nej. Tycker att den funkar bra? Vänta, vi låter den vara på en stund till. Ska vi se om det blir rent här inuti. Vänta, den som börjar fara. Sådär. Vänta, vänta. Om vi provar att vända på burken. Så. Sådär, vänta, låt den vara nu. Nej! Toppen är gott då. Ska vi kolla hur det har gått? Då får du öppna locken. Sådär. Och nu är det jättemycket tvättmedel där. Då kan du väl gå iväg, Nikolaj, och skölja ur den där i vasken. Skölj ur trasan ordentligt så får vi se om tvättmaskinen funkade. Och så tar vi lite vatten här. Oj. Ja, nu ska den ju skölja i tvättmaskinen. Det glömde jag ju alldeles. Ska se. Kan du visa trasan? Titta, den blev ren. Visa åt brorsorna också. Den blev ren. Visa åt brorsorna. Lägg ut den där.
Titta, det försvann. Då får ni en applåd åt er själva för att ni har byggt en tvättmaskin. Och nu är det dags att bygga hiss. Ja.